Tja! Välkomna till den 52:a vloggen, till lika ettårsjubileum. Söndag nu då. Jag ska staka i 3 timmar. Jag ska köra 10 impulser. Jag kör 2 timmar nu, så det är en kvar då. Ganska bra träningsvecka med 15,5 timme blir det väl. Ganska spännande före med 0-1 plus grad då. Lite snö och lite, inte så lite heller, blåst. Men, jag försöker väl gneta vidare bara. Så hörs vi i veckan. Tja! Tjena. Måndag igen och dubbeltröskel. Pass 1 avklarat. Skijärg. 10, 8, 6, 4, 2 med progressiv fart. Så jag startar 40 på 49, sen 48, 47, 46, 45, 1 minut vila. 15 minuter före, 10 minuter efter. Lite trött på övningen. Jag tränade ganska hårt på slutet. Hårda pass och sådär. Men det gick rätt bra ändå. Kom in i det sen då. Kändes väldigt kontrollerat, så det är bra. Peace out. Smack. Pass 2 avklarat. För att få ihop en timme så körde jag 12 minuter först på 15 km i timmen och 0 i lutning. Sen 3 gånger 20 på 20 km i timmen. 0 som lutning. Sen var det 6 gånger 5 minuter. Första 2 på 1% lutning och 19 km i timmen. Alltså 3:10 fart. Andra var, och då skulle jag köra på 15,5 och 5%, men jag orkade bara en. Sen andra blev på 15,0. Fick sänka. Och på de 5:e, 6:e 5 minuterna så blev det 10% lutning och 11,5. Jag tänkte köra på 12, men jag var lite trött. Så det blev 11,5 istället. Jag är lite sliten nu som sagt, som jag sa tidigare då. Så jag bestämmer mig för att jag ska försöka köra lite lättare den här veckan. Både i antal timmar och inte lika hårda pass. Kanske ta en extra vilodag också. Det kan ju vara bra att göra det ibland. Och ja, det var allt för idag. Tack, hej! Ja, det var väldigt fint. Tjo! Ja, i ett samarbete med Flowlife så har jag fått äran att prova den här nya Flowgun Pro 2.0. Och det är en riktigt mäktig pjäs det här, måste jag säga. Jag som är 495 år gammal snart har ont typ överallt och jämt, så att den här funkar bra. Jag brukar mest ha den typ om jag har känningar någonstans. Så kör jag med den typ på, ja, det är underben, det är fötter, det är baksida lår, framsida lår, runt höften, gluteusmusklerna, underarmarna, typ bröstmusklerna och ryggen så gott man kommer åt. Jag har ju liksom ingen som kan göra det åt mig ändå. Annars så funkar det bra, det följer med typ 1, 2, 3, 4, 5. 6 olika sådana här munstycken som man kan ha till diverse delar. Och sen den här instruktionsboken, då ser ni, kan ni få lite tips där hur den ska användas och sådär. Och det är ganska bra batteritid på den. Minns jag inte helt 5 timmar. Och det, jag trodde inte att det skulle vara ett sånt här bra skjuts i en sån här massagepistol. Men efter att ha varit på en massage för väldigt länge sedan, så var den. Körde massören med en sån här massagepistol på mina vader. Och efter det så vart jag såld. Det var ett jäkla tryck i de här faktiskt, måste jag säga. Så att, nej. Kolla in en Flowgun från Flowlife. De har lite olika modeller också, så att det är bara att hitta någon som passar er.
Tack Flowlife. Löpband och skiergelagen som ni såg. Körde det här på löpbandet. Och det här på skiergen. Tanken var att jag skulle köra lite lättare idag. Det gjorde jag rent fartmässigt. Men det var jobbigt ändå. Inte någon pigg riktigt, utan det är som att jag har bränt mig lite. Fortsatt kvar med det här med stressen, att jag inte riktigt... Jag vet inte fan. Men, jag krigar mig igenom det i alla fall. Gjorde jag, så det var bra. Jag måste in och köra lite gluteus och lite kettlebell också. Måste. Men alltså, de här grejerna som är styrkan är ju för att jag försöker... Lära mig att aktivera rövmusklerna för att minimera skador. Och ja, det är väl främst det. Minimera skador och kunna lära mig att aktivera rövmuskler och sådär. Så det inte blir felbelastning och sånt. Så att, det är inte något riktigt dödsgympass så, men det är ändå att det tar tid och det är jobbigt mentalt och sådär. Men, ja, jag har väl inga liv ändå så det är bara att gneta vidare. Trevlig kväll Adam. Tack så mycket. Ja, vilket jubileum det blev den här 52:a vloggen. Det inte varit så bra på slutet. Varken... fysiskt eller psykiskt. Igår när jag skjutsade... Igår när jag skjutsade Alfast i dagiset så kände jag att jag höll på... Vet du det? Jag började kallsvettas och nästan på att svimma. Blev yr i huvudet, var helt borta. Jag tappade bort saker, kom inte ihåg saker. Sjukt stressad, irriterad, kan inte sova, sover 4-5 timmar på natt. Jag blev hånad på Twitter igen, återigen för den jävla skiten av mina investeringar. Det har gått åt helvete där. 300 000 back idag, 600 000 back på en vecka, 1,6 miljoner back från toppen. Jag är inte det minsta sugen på att tävla. Jag tränar bara maniskt, bara för att. Pengarna jag haft på min portfölj på börsen och träningen har varit min enda trygghet här i livet de senaste åren. Träningen vet jag inte ens vad jag vill göra med egentligen. För jag vill ju inte tävla typ. Och nu är pengarna borta på börsen också. Jag vet inte. Det känns inte så kul någonting just nu. Men jag skiter i alla fall i den här vloggen nu. Det får räcka. Det tar bara sån jävla energi. Jag orkar inte sitta och hålla på och redigera och filma och stanna i träningspass. Och det stressar mig ännu mer över det här vloggandet. Men det var kul att ni har kollat så här länge i alla fall. Ha det så bra. Tack för den här tiden. Hej.